Hej och välkommen till Hotspot och en ny säsong. De senaste decennierna har vi haft en stor invandring från Mellanöstern som präglas av i synnerhet arabisk och muslimsk kultur. Om man jämför den med den svenska kulturen så är de varandras motsatser i ett World Value Survey. Hur ska vi kunna förstå varandra och hur ska vi kunna leva tillsammans? Och vad innebär det att vi blandar två så långt ifrån stående kulturer och religioner i samma land? Kommer det att fungera och hur ska vi få det att fungera? Det är frågeställningar som vi måste ställa oss om vi ska kunna hitta en väg framåt utan att vårt land fragmentiseras. Som gäst att samtala om dessa frågor har jag Luai Ahmed från Yemen. Luai är krönikör på Bulletin och har varit väldigt frispråkig på sociala medier kring islam och den arabiska kulturen. Välkommen till ett intressant samtal. Hej och välkommen till Hotspot, Luai Ahmed. Tack så mycket. Jättekul att du kunde komma hit. Ja, jättekul, det är jättefin studio. Ja, tack så mycket. Jag är jättenyfiken på att förstå arabisk kultur och islam i kontexten av Sverige. Och du har ju verkligen profilerat dig i de här frågorna. Och jag tänker att vi ska kunna ha ett samtal där vi får förståelse för hur arabisk kultur fungerar. Hur svensk kultur fungerar i liksom förhållande till arabisk kultur och islam. Och det är ju väldigt lätt så att man antingen skönmålar eller svartmålar. Och jag vill inte bli gaslightad, men jag vill inte heller att man bara svartmålar. Så jag tänkte att vi skulle kunna ha liksom ett ganska sakligt samtal kring det här. Och vi ska köra det här två omgångar. Med två program, en timme var. Men innan vi går in på arabisk kultur och islam så har ju du dels varit i Israel, jag är väldigt nyfiken på det. Mm. Men sen också har du ju lagt ut korta videos på X och Instagram. Jag vet inte, du har varit på TikTok också. TikTok, ja. Och det här går ut över hela världen. Och jag är väldigt nyfiken på vad är reaktionerna bland folk i Mellanöstern och muslimer i väst som ser dina videos? Jag skulle säga att majoriteten av reaktionerna från arabvärlden och arabiskt talande och muslimer är hur mycket får du betalt av Mossad och sionisterna och Israel? Hur mycket har de betalat dig och så? Men det är roligt för att jag har ju skrivit om alla mina videos egentligen är typ engelska variationer av saker som jag har skrivit om i Sverige i Bulletin och så. Så jag har inte fått betalt av någon. Men och jag har också rört den här frågan i några av mina videos, den här som kallas The Arabic Conspiratorial Mindset, där alltid ska det vara någon som försöker att attackera oss och vår religion och vår identitet. Det är alltid det här offermentaliteten av när någon försöker att kritisera den muslimska och arabiska kulturen. Då är det nej, de får betalt, de hatar oss, de har det inte lika bra som vi och så rent religiöst. Så det har varit en del sådana här reaktioner, eller majoriteten har varit sådana här reaktioner. Har också fått dödshot, och det är inget nytt egentligen när man kritiserar den muslimska världen. Jag skulle säga att jag försöker inte svartmåla eller skönmåla, jag försöker då verklighetsmåla. Och när man försöker då verklighetsmåla den arabiska muslimska världen, då blir det lite mer svartmålning skulle jag säga, för att det är ju... Det är inga ställen där judar eller kristna eller hbtq-personer kan vara öppna med sin identitet och stolta över det. Men det finns mycket som är fint med den arabiska kulturen och muslimska kulturen. Och där skulle jag säga, när det gäller familjeband, så har de där som saknas i väst. Men jag tror att det går jättemycket överstyr i väldigt många av familjerna och kultur. Jag tänker att vi ska komma in på just kulturen sen senare här. Men upplever att det finns olika reaktioner mellan araber i Mellanöstern och araber i västvärlden? Eller är det ungefär samma reaktioner? Ungefär samma. Ungefär samma, okej. Okay. Är det någon skillnad på unga och gamla då, eller? Ja,
Det skulle jag säga. På TikTok till exempel. Mm. Så jag skulle säga att liksom jag har fått mer genomslag på X än TikTok. Eller ungefär samma, men på TikTok är det, man kan se genom statistiken och inställningar åldersgruppen. Mm. Och där på TikTok är det mest typ mellan 14-åringar och 18-åringar och 20-24. Till skillnad från X där det är liksom äldre. Och på TikTok är folk lite mer mottagliga till kritik och så. För att, och reflektion. Och reflektion, ja. För att den yngre generationen är lite mer woke. Mm. Det vill säga att de är mer vana vid att debattera och prata och så. Och talar vi nu om unga människor med arabisk bakgrund i västvärlden eller mer, inkluderar du också i Mellanöstern eller? Både och. Mm. För att den yngre generationen, de kollar på TikTok. Och det är den här skillnaden mellan också den Gen Z, eller Zoomers, de som är födda efter 1997, och Gen X och Boomers och så. Och millennials. Och det är den här nya generationen, de får upp TikTok och då scrollar de och ser otroligt många olika perspektiv och åsikter och de ser liksom homosexuella och judar och det blir lite mer av en kontakt mellan de här människorna som de lär sig om. Och där ser de här, så liksom när jag dyker upp på liksom en ung arabs mobil på TikTok i Saudiarabien eller i Yemen. Jag är inte den första som säger till exempel att Israel har rätten att existera, utan att de har sett många andra judar och kristna och icke-muslimer och kanske också muslimer som har sagt samma sak på TikTok. Men de som är äldre, det blir mycket kognitiv dissonans och ilska och hur mycket har du fått betalt och så. Det är inte så att liksom många TikTokers och Zoomers som tror att jag gör det här bara för att det är mina åsikter. Många av dem också tror att jag har köpt och jag får betalt. Men det är också liksom nazister i Sverige som tror att jag har blivit köpt av Israel och alla de här konspirationsteorier. Jag tror att jag ser väldigt många likheter mellan nazisterna i väst och många av araberna i västvärlden. Att den här liksom konstanta, judarna styr världen och de köper människor och alla som stöttar Israel eller stöttar judarna är köpta och de hatar araber och så. Så och den kopplingen är ju inte ny, utan den har ju funnits sedan 30-40-talet. Så är det. Och framåt. Mm, mm. Mm, så är det. Så, men jag skulle säga att många av de människorna som reagerar på mina videos blir liksom lite fans, att de följer alla mina videos, de lyssnar på allting jag gör, de kommenterar på mina videos, de är de första som dyker upp och kommenterar och så. Och jag tycker att det är jättebra, för de behöver se och höra att det inte är bara vita som står på Israels sida eller står på hbtq-människornas sida eller står på kvinnornas sida, utan att det är många som är frustrerade som kommer från den här kulturen som är väldigt kritiska. Sen, alltså jag skulle kunna liksom skapa content där jag pratar om alla de fina delarna i den arabiska världen och de fina familjeband och sådana där grejer. Men varför skulle jag göra det? För mig är det, finns många viktiga frågor som måste kritiseras, som måste tas upp och så. Och det är dystert att i väst så är det inte så många som tar upp de här grejerna. Varken här eller där. Här blir man karaktärsmördad, där blir man mördad. Så jag tar mitt brown privilege så att säga. Att jag bor i väst, jag är någorlunda trygg här. Och då kan jag ta upp de här frågorna och kritisera dem hårt. Men jag försöker att ha en sansad bild och försöker att vara lite mer, prata med kärlek snarare än hat och förakt. Jag försöker att tala till araber och muslimer och få dem att inse att hat och förakt och våld och hot är inte vägen framåt. Att vi måste förstå att det enda sättet som vi kommer att ha trygga samhällen är när vi reformerar det arabiska språket och reformerar den arabiska mentaliteten. För att det arabiska språket präglas av hot och hat och det här. Och, du får förklara vad du menar, jag förstår inte fullt ut. Men jag menar att när man pratar så pratar man mycket med hot och hat. Och,
Eller vad menar du? Ja, alltså, många undrar hur kommer det sig att du kan så bra engelska? Ja. Och anledningen till att jag kan engelska är eftersom när jag var liten och växte upp med arabiskan, ja, så var det bara det islamiska narrativet som finns. Liksom. Man hälsar genom att säga salam alaikum rahmatullahi barakatuh, alaikum salam rahmatullahi barakatuh. Alltså det är Allah som finns hela tiden. Mm. Alhamdulillah, mashallah. Allah, och nu finns det också i svenska där folk säger wallah och mashallah och alla de här. Men Allah och islam är en stor del av det arabiska språket. Mm. Det är till och med kristna araber som använder ordet Allah och använder de här formuleringarna alhamdulillah och så vidare. Så det muslimska narrativet har tagit över det arabiska språket. Det är invävd i all kultur, politik och även då språket hur man talar. Mm. Exakt, så det är många som lämnar islam till exempel. Så säger de att jag har väldigt svårt att kommunicera på arabiska. För att man säger alhamdulillah och mashallah i väldigt många sammanhang. När man hälsar, så till exempel mashallah, vilket betyder om Gud vill. Det är någonting som säger hela tiden. Liksom, ska vi träffas sen? Inshallah menar jag. Inshallah betyder om Gud vill. Och det finns många sådana här liksom, talespråk som man använder hela tiden. Och när man slutar att tro på religionen, då känner man att oj, jag måste fortfarande använda de här sakerna för att det är så inbäddat i själva språket. Så själva arabiska språket är i mångt och mycket ett muslimskt språk. Även kristna som talar arabiska och icke-muslimer som talar arabiska pratar fortfarande i det arabiska sättet. Och en av anledningarna för det här är liksom den första arabiska boken som någonsin skrivits är Koranen. Mm. Så själva det arabiska språket har islamiserats på något sätt. Då är det en mentalitet. Vi är redan inne på kulturen nu. Men då är det en mentalitet där islam ska dominera varje vinkel och brå i livet. Språk, allt du gör ska liksom islam dominera. Då blir det också då en mentalitet att i mötet med andra människor och andra kulturer så måste islam också dominera mötet med de människorna, så blir det en påtvingande religion eller vad? Mm. Det blir skulle inte bara påtvinga, utan det finns ett sätt. Så när jag var liten och började ställa frågor om Allah och Koranen och islam. Man möts inte bara med att man påtvingar en att follow the line, utan att man påtvingas att tro mentalt och psykiskt att kritik mot eller ifrågasättningar av islam och Allah och hela det här narrativet som kommer i språket och religionen leder till helvete. Och då menar jag med helvete att man hamnar i helvete efter man dör. Och innan man hamnar i helvete efter man dör, då förföljs man. Man straffas av lagen, man straffas socialt. Så det blir liksom påföljd till det här liksom ifrågasättning. Är det inklusive reflektion också? Eller? För det är ju en sak att kritisera, en annan sak att reflektera och fundera. Eller är det två olika saker i islam? Att du får reflektera men du får inte kritisera. Eller är även reflektion en form av kritik? Eller? Man får ha reflektioner men man får ställa frågor. Mm. Men till exempel, det är det som jag lärde mig engelska eftersom jag försökte att hitta något sätt att kunna förstå religionen på ett djupare sätt. För att när jag var liten så ställde jag en fråga till min morbror. Jag sa till honom, får jag skämta om Gud? Eller liksom, dra ett skämt om Gud? Han sa absolut inte, han blev riktigt upprörd. Och då ställde jag en fråga, men det är Gud som skapade humor. Alltså han måste kunna liksom ta ett skämt. Och då blev han jättearg och upprörd och sa aldrig, du kan inte göra det här. Men när jag kollar på tv, alltså engelsk tv, då ser jag liksom Family Guy, South Park som drar skämt om Gud och så. Och jag blev väldigt fascinerad där. Hur kommer det sig att de kan skämta om Gud? Alltså, det blir liksom en mycket högre tak för det som kan sägas och det som kan tolkas och det som man får använda sig av i livet. Och för mig, jag har alltid varit, när jag var liten,
Jag ville bli komiker, jag älskade att skämta och så. Och då var Gud och religionen också en del av det här. Jag måste kunna skämta om de seriösaste och mest allvarliga grejerna. För att det är där det liksom kommer in egentligen. Att skämta om bara liksom kaffe eller bord eller mat, det är inte så intressant. Men att skämta om saker som är väldigt allvarliga, för mig är det något som är roligare, så att säga. Och det är inte liksom att kränka människor är någonting som jag har gjort sedan jag var liten. För att när min morbror sa att jag inte får skämta om Gud och så, då började jag faktiskt skämta om Gud. Och jag kommer inte säga de skämt, jag var väldigt liten och lite busig, men jag drog skämt som var riktigt liksom smutsiga om Gud. Jag var typ 13 år gammal. Och då blev han riktigt upprörd och arg och nästan slog mig. Och jag förstod inte varför man ska utsättas för våld om man är kritisk mot Gud eller kritisk mot Allah och religionen. Jag såg hur i väst så fick man göra det här. Men jag som arab som talade arabiska inte fick samma privilegium. Nu går vi in på det här då. Varför ligger våldet så nära religionen och kulturen? Jag tror att det handlar om att för våld i väst var också en del av kulturen. Man var tvungen att urvattna eller ta bort våldet genom att gå igenom renässansen, utvecklingen, enlightenment, industrialiseringen. Man har utvecklats så pass mycket till den punkt där man kan debattera olika åsikter utan att ta till sig våld. Utan att du tror inte på Gud, okej, fine by me. Men i arabvärlden så är man fortfarande i det så kallade dark ages. Där idén om Gud och idén om Allah och om islam är så pass det livet. Det är så jag förklarade att i den muslimska världen, i majoriteten av den muslimska världen, så är Allah och sharia själva livet. Det är därför det är så lätt att indoktrinera människor och tro att de kan ta på sig liksom bomber och explodera och döda sig själva och andra människor. Det är eftersom de tror att livet är bara typ steg ett. Och det som är viktigt är det som kommer efter. Och det är också en förklaring till varför många västlänningar dras till islam. För att i väst, som Nietzsche säger, att liksom God is dead. Man har tappat religion, man har tappat den där spirituella aspekten i livet. Och då vill man söka sig till något annat, något större, som feminism, som islam, som klimatrörelsen. Och då, så religion erbjuder någonting själsligt, så att säga. Och i väst, när människor inte finner den här liksom inre makt eller inre lugnande effekt som religion ger, då börjar man spåra ut lite. Och det ser vi i Sverige också. Jag brukade se upp till Sverige som liksom ett fantastiskt exempel, som ett bevis att man inte behöver religion i ett samhälle. Men nu ser vi på hur Sverige ser ut efter man har totalt liksom kastat bort kristendomen. Man har anammat feminism och klimat. Sekulära religioner. Sekulära religioner, exakt. Mm. Och det är inte bara det, utan att jag har insett, för att 2012-13 då blev jag ateist och jag slutade tro på Gud. Och totalt liksom, idén om Gud är bara liksom helt irrelevant. Det är bara liksom fantasier, tänkte jag. Och jag tänkte, oj, Sverige är så fantastiskt eftersom majoriteten av människor bryr sig inte om Gud och så. Men sen när jag blivit äldre och sett hur ateismen har påverkat Sverige, att det har lett till ett samhälle som i konstant jakt efter en religion. Och en del av den här religionen, eller den största religionen skulle jag säga, inte är feminism, utan att det är den här antirasismen. Där man vet att det finns liksom ojämställda samhällen där människor som inte bor i Europa och bor i andra delar av världen har inte haft det så lätt.
har inte haft det här liksom biokulturen där man har strävat efter att förbättra sig och skapa bättre samhällen, skapa bättre byggnader på grund av kylan, skapa bättre förutsättningar för sina befolkningar. Och då ser man på de här samhällena så, oj vad synd om dem, det är vårt fel. Det är på grund av vår rasism, det är på grund av kolonialism, det är på grund av att vi har stulit deras resurser. Utan att ta hänsyn till faktumet att de här människorna fortfarande håller på med slavhandel. De koloniserar fortfarande, de krigar fortfarande. De gör, så den muslimska arabiska världen gör exakt allting som väst har gjort. Men man vill inte erkänna att de här samhällen är de som ligger till grund för deras problem och misslyckanden. Och det är också budskapet som jag försöker förmedla till araber och muslimer på mina videor som har irriterat väldigt många. Det är liksom att det är inte judarna, det är inte väst som är problemet. Det är vi som är problemet. Och det här upprepar jag väldigt många gånger, att vi måste ha den här självreflektion, självinsikt, att det är vi som måste förbättra oss. Är det här den stora skillnaden? Alltså vi har ju en skuldkultur på annat sätt i väst. Alltså där självrannsakan är väldigt viktig, därför att man bär på skuld och man vill göra upp med sin skuld. Och då pekar man ju inåt och ser att jag är en del av problemet. Därför kan jag också vara en del av lösningen. Medans i Mellanöstern är en skamkultur där jag inte vill bli förnedrad. Jag vill inte liksom få tappa ansikt inför andra. Och om det är någonting som är dåligt så är andras fel. Alltså en offermentalitet. Skulle du säga att det här är den stora skillnaden väldigt mycket också. Därför att vi har skapat utveckling på olika sätt. Och man kanske är kvar i där man har varit väldigt länge, i flera hundra år. Är just den här mentaliteten kring att peka utåt och skylla på andra istället för att peka inåt och säga vad har jag för skuld det här? Vad kan jag ändra? Hur kan jag förbättra mig själv eller förbättra situationen? Ja, definitivt. Jag tror att det här liksom att i väst så har man tagit på sig skulden av vad som händer i andra länder och inom sina egna gränser. Samtidigt som i arabisk och muslimsk kultur så det hänger ihop med det. Liksom, ja, väst tar på sig skulden för de har skadat oss och de fortsätter att skada oss. Och vi är skuldfria. Så när vi tar på skulden så bekräftar det för dem att ja, det är så. Det är ni som har skulden. Ja, så är det. Och då min mamma var på besök för ett tag sedan och vi bråkade jättemycket för att det var efter kriget och det var då jag kom ut som pro-Israel. Men jag är ju inte... Du tar 7 oktober nu alltså? Ja, det var efter kriget där hon kom på besök. Jag är ju inte pro-Israel, jag är pro-människor. Och bara för att jag säger att Israel har rätten att existera och ha ett land, då är jag per automatik pro-Israel. Jag bara fine. Men vi skulle debattera och argumentera om allt. Och då när hon sitter bredvid mig och hon försöker indoktrinera mig, för hon går igenom sina reels på Facebook och Instagram. Och då är 100% av all content som hon ser på sin mobil pro-Hamas propaganda, pro-Palestina propaganda, därav hälften av dem är ju vita människor, vita judar som tar på sig skulden, som säger titta vad vi har gjort i Afghanistan och i Yemen, och inga nyanser överhuvudtaget, utan vi är problemet, de är offer och ja, Hamas har rätt på något sätt. Och jag försökte förklara det här för min mamma. Jag sa till henne, mamma, när jag kollar på mina reels och jag kollar på sociala medier, hälften av dem är pro-Palestina och pro-Hamas, men andra hälften är pro-Israel. Och då får jag de här två olika bilder. Till skillnad från du som bara får pro-Hamas, och då är det liksom det här confirmation bias, där du bara liksom matar dig själv med samma content dag in och dag ut. Men så hela den arabiska och muslimska världen just nu går genom den här confirmation bias tack vare vita
judar och vita västerlänningar som tar på sig skulden och matar den här arabiska mönstret, som jag skulle säga, alltså, som bara vill skylla ifrån sig. Vi har inga problem med oss, vi är jättefina, vi har jättefin kultur. För två dagar sedan så gick jag in på en Twitter-space med Chang Frick. Och då satt vi och pratade om hbtq-rörelsen och islam. Och då kom in en tjej och då började hon säga att hon är ex-muslim och då började från Somalien. Och då började hon prata om indoktrineringen, hur hon kallades för islamofob trots att hon hade slöja på sig när hon började ifrågasätta den muslimska kulturen. Och sen vi pratade lite om det. Lite senare så hoppade in några muslimer som började säga att vi är perfekta. Den muslimska religionen är perfekt. Och ni alla som sitter här och kritiserar islam är bara avundsjuka. För vi har det så bra. Sen frågade vi honom var han bor. Och han bor i USA. Mm. Och då man frågade, men vad, om det är så bra i Mellanöstern, varför flyr ni därifrån och kommer till USA och Europa? Och då har jag svarat, men det är för att ni har koloniserat oss. Och en kille där frågade mig, så du menar att ni är här för att kolonisera oss, kolonisera väst? Och han bara, ja, det kan man säga typ. Så jag tror att det är jättefarligt. Jag tror inte att västerlänningar förstår vad de gör. Men jag tror också att de får en sån här dopaminkick när de känner att vi hjälper dem och det är vårt fel. För man tror inte på någonting längre. Man tror inte på Gud, man tror inte på religion. Och då måste man liksom få en kick och en känsla av godhet på något sätt. Och när de ser att de som är överlägsna, att de hjälper de andra genom att förstöra för sig själva, då får de någon slags dopaminkick där de tänker, nej men vi har gjort vårt nu, vi hjälper andra, och då får man den här känslan av godhet och att man gör någonting som är så otroligt bra för världen. Man är from, man är ödmjuk, och man är sekulärt from då kanske när man tar på sig skulden och ödmjukar sig kanske i sina egna ögon väldigt mycket, och att det här godheten man utstrålar ska liksom skapa försoning och lite kumbaya gemenskap. Mm. Så är det. Men du, nu måste vi komma in på Israel. Du var i Israel nu nyligen. Du kom hem en vecka sedan eller något sådär. Ja, typ 12 dagar, 13 dagar. Ja. Vi spelar in det här innan jul så att vi kommer sända efter jul. Mm. Men vad hade du för bild av Israel när du växte upp? Och jämför det med hur det var att nu komma till Israel och vara där bland människorna, både judar och araber. Mm. Ja du. När jag växte upp så fanns det typ två mörka krafter i världen. Mm. Det är typ den bilden som man matas med och indoktrineras till. Och den första är Satan. Satan som är liksom det värsta som finns i världen. Den andliga Satan. Den andliga Satan. Mm. Och andra är juden / sionisten. Man gör inte så mycket skillnad mellan judar och sionister, utan det är sionisten. Men den sionistiska staten är typ Satan. Det är typ samma sak. Den fysiska Satan då? Den fysiska Satan, ja, är sionisterna och sionistiska staten. Så jag absorberade allt det här och växte upp med det där liksom föraktet och hatet mot judar och sionisterna. Fram tills jag kom till Sverige 2014, och ett år senare så var jag i Halmstad i ett studenthus där jag bodde. Och en gång så kom in en kille i det där huset som flyttade in så att säga. Alla som bodde i det där studenthuset var svenskar, och då kunde jag inte svenska, så jag kunde inte kommunicera så bra med svenskarna. Då när den här killen kom in och han var svarthårig och såg lite mer ut som jag, då tänkte jag att det finns en kille som jag skulle kunna liksom prata med, för jag tror inte att han är svensk, kände jag. Så jag gick fram till honom och introducerade mig själv och bara, hi, I'm Lloyd. Jag minns att vid den där stunden när jag presenterade mig själv och varför jag kommer, när jag frågade honom varifrån kommer du, så fort han sa Israel,
Det går inte ens att beskriva den stunden, för att jag var i chock. Det var som att helt plötsligt slutade jag lyssna på det han sa. Utan att liksom allt bara, världen typ snurrade runt när han sa att han var från Israel. Och när jag typ kom tillbaka till verkligheten och började liksom lyssna på det han sa. Jag fattade att han berättade för mig att han känner väldigt många jemeniter i Israel. Och att han kan laga jemenitisk mat. För han, så fort han sa Israel, när han hörde att jag var från Jemen, då blev han exalterad. Min reaktion egentligen var att så fort du säger till mig att du är från Israel och du vet att jag är från Jemen, då är vi liksom de facto fiender. Och då ska du liksom gå till ditt rum, jag ska gå till mitt rum, vi ska inte ha någon liksom konversation eller något sånt. Men då börjar han berätta om hur han kan laga jemenitisk mat. Han älskar jemeniter. Han har väldigt många jemenitiska vänner. Han bara, jag kommer att laga sahouk och gahnoun och alla de här jemenitiska maträtterna till mig. Och det var, jag var fortfarande i chock. Och vad håller du på med? Du ska egentligen vara min fiende. Men sen jag började prata med honom, okej, kul. Jag har inte ätit jemenitisk mat på ett tag, så det kommer bli jättekul att äta. Och då började liksom vi prata, men det var alltid den här för min del. Jag var lite mer avståndstagande. Jag ville inte liksom beblanda mig med, eller liksom prata så mycket med honom. Men det visade sig att han var en otroligt fin människa. Så vi blev vänner och han lagade jemenitisk mat till mig. Och vi hade en sån fin vänskap. Och han var en av de finaste människorna som jag träffat i Halmstad. Och ju mer jag insåg det, alltså i början när vi blev kompisar, då hade jag alltid den här tanken att nej, han bara låtsas vara en fin människa för att skönmåla Israel. Nej, han bara låtsas för att vara en fin jude. Så att jag inte ska döma judar. När han bara låtsas att vara en icke-farlig människa. Bara för, så att jag ska gå tillbaka till mina vänner och säga att han är en farlig fin människa. Ett år senare... Du var konspiratorisk på en gång. Så var det. Ja. Ett år senare så var han fortfarande en av de finaste människorna som jag träffat. Och det var en sån kognitiv dissonans för mig. Att oj, liksom vad i helvete. Så 6 år senare så träffar jag fortfarande judar som är lika fina, som är lika mänskliga. Så jag har liksom gått igenom en humanisering där jag insåg att judar och sionister och israeler inte är onda människor. Jag skrev om antisemitism i bulletin några gånger, men jag har inte liksom fördjupat mig i det som händer i Israel, utan att jag fortfarande har den där den där övertygelse att Israel är en ockupation och att Israel inte ska utplånas, men man ska kunna kritisera Israel. Och jag tycker fortfarande att man ska kunna kritisera Israel som stat, precis som man ska kunna kritisera Sverige som stat, liksom, hur de behandlar sina befolkningar, hur de, liksom, vilka lagar som stiftas och så vidare. Så stater ska kunna kritiseras, men jag är inte för att man ska kunna kritisera Israels existens. Det är typ något helt annat. Det är tro på etnisk rensning. Men du beskriver nu hur du gör en resa från, ja, dels antar jag då uttaget synen på judar och Israel kanske då i synnerhet. Mm. När du kom till Israel, vad hände då? Vad har hänt med din syn på Israel som stat och samhälle under de här dagarna, veckorna som du var där? Jag ska bara spola tillbaka lite. Ja. Så när kriget hände, liksom, 7 oktober, då såg jag hur folk firade det här. Och vi ska komma in på det där. Fortsätt. Så för mig var det liksom, oj,
någonting väcktes inom mig. Att liksom, allt det här hatet som jag hade i mig, så ser jag på sociala medier och överallt. Och sen såg jag bilderna på det som hände i 7 oktober. Då tänkte jag, jag vill faktiskt åka till Israel. Jag måste åka till Israel, sa jag. Men då hade jag inte börjat organisera någonting eller planera någonting. Jag bara, någon gång måste jag åka till Israel. Någon gång måste jag åka dit och se vad som händer. Kolla apartheiden. Se vad som händer. Prata med människor. Prata med judar. Prata med araber och så. Så det var typ en övertygelse att jag måste åka dit. Sen Sharaka-organisationen hörde av sig. Och jag kollade upp vad det var för organisation. Och det var typ en fredsskapande organisation. Som försöker föra samtal och förståelse mellan araber och israelier. Och muslimer och judar. Och då sa de att de ska liksom ta mig dit. Och jag ska liksom träffa olika journalister och olika människor där. Och då tackade jag direkt. Ja, jag kommer dit. Jag vill liksom möta den här satanstaten, så att säga. Men sen så fort innan jag åkte dit så pratade jag med mina judiska vänner i Sverige om att jag ska till Israel förresten. Och de här judiska vänner vet att jag har alltid sagt att jag någon gång vill liksom besöka Israel. Då sa de till dig att du kommer att älska Israel förutom flygplatsen. Eftersom på flygplatsen, där kommer du liksom sitta i förhör i många timmar. Och så. Så när jag åkte dit på flygplatsen, det var där jag förväntade mig att jag skulle liksom ifrågasättas. Jag ska sitta i förhör. Jag kommer egentligen från Yemen. Det står i mitt svenska pass. Födelseort. Sana Yemen. Och Yemen just nu för ett krig mot Israel. Så när jag var där och de sa till mig att när jag skulle liksom gå igenom kontrollen, de sa att du ska gå och sitta där. Då, när jag gick dit för att sitta och vänta på kontrollen, jag tänkte att nu kommer IDF med 5 soldater med vapen och de kommer att sätta mig där och jag ska sitta där i 3 timmar, jag måste förklara. Och jag var bara rädd att någonting skulle, att det ska vara liksom ett riktigt hemskt, en riktigt hemsk upplevelse på flygplatsen. Helt plötsligt dyker upp en otroligt trevlig tjej som kommer upp till mig. Hej, är du Eloy? Jag bara, ja. Hon bara, jag ska bara ta 15-20 minuter. Bara liksom ställa liksom obligatoriska frågor. Och jag tittade på henne. Är det du som ska liksom ställa frågorna till mig? Hon var jätte liksom härlig och leende. Och bara, ja. Det här, vi måste bara, det är liksom... Det är någonting som vi gör väldigt mycket. Och hoppas att det är okej och så. Jag fattade ingenting. Jag trodde, kommer hon ta mig till IDF? Var är alla soldater? Hur som helst. Så hon började ställa frågor. Varför ska du komma in till Israel? Och bla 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 bla. Och under det, alltså samtalet pågick i 15 minuter, max. Och hon och jag, den här tjejen och jag, vi, det kände, du vet när du träffar någon och liksom chemistryn går så bra och ni har liksom samma vibe och sånt där. Det kändes som att vi blev vänner, för att jag är en sån person som skämtar hela tiden. Mm. Särskilt om jag är nervös. Och när jag var med henne så skämtade jag. Hon skrattade åt alla mina skämt. Hon var väldigt liksom trevlig och sa hon ville bara förstå varför jag var i Israel. Och det gick så fort och i slutet så... Ja, det var okej, hej då. Hon bara, jag ska bara gå in här och skriva ner, ge dem informationen. Sen kommer jag tillbaka, jag bakar. Sen kommer hon tillbaka, hej, hoppas att du har det trevligt här i Israel och så. Men innan hon gick iväg så frågade henne, jag minns inte exakt vad jag sa, men det var typ att liksom, och bara, det är lugnt, jag förstår att ni måste göra de här, ställa de här frågorna. Och hon bara, Ja, men alltså, jag sitter här och ställer de här frågorna. Men om jag som jude skulle åka till Yemen, då skulle jag bli dödad. Och då var jag och vi skrattade åt det där. Vi skrattade ihop åt det. Men det där kändes så verkligt för mig. Att som en jude säger till mig på ett skämtsamt sätt att liksom, jo men jag sitter här och intervjuar dig i 15 minuter, men om jag skulle komma till ditt land, då kommer jag bli dödad.
det var en början på en känsla. Du vet, det finns något som heter Jerusalem syndrom. När man kommer in i Jerusalem och i, särskilt för kristna, jag är ju inte kristen. När man kommer in i Jerusalem och går runt där, då får den här känslan av andlighet eller liksom någonting som är så hög och spirituell. När jag var där i Israel så jag fick en känsla av, jag vet inte varför, men det här är ett andligt land som jag måste försvara. Men inte bara på grund av det måste försvaras, utan att det finns liksom ett sånt otroligt hot mot landet. När man går in på, alltså i gallerier eller i gallerian eller liksom ska gå in i tunnelbanan, inte tunnelbanan men man ska ta tåget, så finns det säkerhetskontroller överallt. Hela Israel känns som typ en flygplats. Och det är för att judar blir knivhuggna varje vecka. Olika palestinier kommer in och bara knivhugger vilken jude som helst. Och för mig så känns det som att mitt försvar av det judiska folket och israelier handlar snarare om att jag förstår hur det är att ha en sån hotbild mot sig. För mig är det för att jag är öppen homosexuell. Jag är öppet homosexuell. Och då 13 muslimska länder vill döda mig, precis som folk vill döda judar och israeler, bara för att jag är homosexuell. Man väljer inte att vara homosexuell. Man väljer inte att vara jude. Och både judar och homosexuella utsätts för det här typen av hot. Att du ska dödas för att du är någonting som du inte väljer. Jag tror att det lägger till grund till varför jag känner så mycket sympati mot judar och israeler. Att de, folk vill döda dem bara för att de är så. Men så i Israel så jag behandlades så väl av israelier, araber och judar som finns i Israel. En gång gick jag in i en affär och jag ville liksom, jag hade typ en intervju. Jag försökte hitta någon hårkräm som jag inte hittat. Och sen på väg ut, jag var okej, okay, tack så mycket. Jag kunde inte hitta hårkrämen. Och de bara okej, okay, och då sa han, kassören till mig, vill du ha Pepsi eller någonting? Jag betalar. Jag bara, wait, what? Varför skulle du betala för det? Det finns en sån här gästvänlighet som är ganska arabiskt. För araber är väldigt öppna och kärleksfulla gentemot främlingar. Det finns den här öppenhet. Kom, vi ska bjuda på mat, vi ska bjuda på allting. Du är vår gäst. Det här finns i arabvärlden. Om man inte ska svartmåla arabaden. Mm. Mm. Särskilt i Yemen. Många europeer och journalister som besöker Yemen blir kära i yemeniter och Yemen. För att vi är så himla gästvänliga mot främlingar. Att vi ska ge dig allt. Du ska få mina pengar, du ska få min mat. Jag ska ge dig allt bara för att visa dig att vi är genuint kärleksfulla och så. Tills du kritiserar islam. Eller tills du är jude. Eller om du är homosexuell. Så det finns de här gränser som sätts av islam. Som är väldigt svårt att bli av med. Men när du växte upp. Vad blev du undervisad? Blev du undervisad om förintelsen till exempel? Mm. Ingenting om förintelsen. Hitler? Ingenting om Hitler. Och vad sa man om Israels tillblivelse 48 då? Det enda som man säger eller lär om förintelsen, alltså man lär sig ingenting om förintelsen. Det är liksom mer i sociala sammanhang där man pratar om liksom förintelsen som typ en judisk propaganda. Så att judarna ska liksom få sitt eget hemland. Få sitt eget hemland för att folk ska tycka synd om dem. Så att de ska kunna döda araber i fred och så. Det är det enda man lär sig om förintelsen. Jag har aldrig hört någon uttrycka någon sympati eller empati gentemot förintelsen i Yemen och så. Utan att det, jag har sagt det här många gånger, att i arabvärlden så menar man att förintelsen har inte hänt. Men hade det hänt, då hade det varit någonting bra.
Så det här liksom föraktet mot judar är så djupt och så accepterat i där jag växte upp. Och det är inte bara Jemen. Jemen är, jag skulle säga, det mest antisemitiska landet som finns i världen efter Palestina. Men även i Libanon, min första krönika i Bulletin som handlar om antisemitism heter Antisemitism i arabvärlden är vardagsmat. Och där tog jag ett exempel av partiledaren för The Arabic Unification Party i Libanon när han blev intervjuad i TV. Och då de pratade lite om fotboll och då sa han, jag gillar inte... Han sa bokstavligen det här, jag gillar Brasilien när de spelar fotboll, men jag gillar tyskar i politiken eftersom de brände judarna och de hatar dem. Och då började han skratta. Programledaren skrattar lite och sen går de över till nästa ämne. Och jag ställde en fråga, hur skulle det här se ut i Sverige om Annie Lööf säger samma sak? Sen Anders Holmberg bara skrattar åt det och går till nästa fråga. Det är så antisemitismen ser ut i arabvärlden. Blir du då förvånad när vi såg de här firandena som var i Helsingborg och på andra platser i Sverige den 7 oktober efter den här massaken på judarna? Blir du förvånad, inte att de tyckte utan att de vågade på ett sätt uttrycka det i Sverige, som om de vore i Mellanöstern? Mm. Vad tänkte du när du såg det? Jag tror att jag blev... Ja, båda ja och nej. Jag blev förvånad när jag såg det. Liksom folk firade och jag bara, oj, gud, vad är det som händer? Men sen när det satt sig, jag bara, nej, det är klart. Väst har banat väg för det här. Västvärlden har tolererat deras intolerans så länge på alla sätt. Så varför skulle de känna att de inte ska visa sin solidaritet för terrorism? I flyktingboendet i Halmstad, den som ligger liksom nära Tylåsan, innan jag flyttade in i studenthuset så bodde jag i ett flyktingboende. Jag höll på att säga flyktingläger. Men i flyktingboendet där, det var januari när Charlie Hebdo-attacken hände, och jag skulle säga typ tiotals män i flyktingboendet firade. När attacken hände och de hörde om det, så läste nyheterna om attacken. Då kunde man höra dem från, liksom, för det fanns liksom ett gemensamt vardagsrum i flyktingboendet. Och där hörde man dem skrika och alltså, de firade att man slaktade journalisterna på Charlie Hebdo. Men det var inte liksom enda gången jag hörde om liksom islamismen, för jag visste att majoriteten av de som var i flyktingboende var islamister, för när de satt i mitt rum, för det är liksom 5-6 personer som sitter i samma rum, när de satt och samlades liksom syrierna i flyktingboende och också en etiopier som kunde arabiska, då när de satt och liksom pratade politik och så, jag satt också med dem och spelade och alla de här grejerna, och då pratade de om att liksom, vi är här, alltså, det finns en mening med krigen i Mellanöstern och arabvärlden, och det är för att vi ska komma hit och lära dem islam, den rätta vägen, den raka vägen som Koranen säger. Och det var då jag kände, oj. Jag innan så hade jag den bilden att människor som kommer till väst är som jag. De vill ta del av det sekulära, öppna samhället som jag läste om när jag var liten, när jag lärde mig engelska. Men nej, många av människorna som kommer hit hatar Sverige, väst, Europa och vill förändra det. Det var missionärer hit. Missionärer, exakt. Men inte bara missionärer. Alltså det finns liksom kristna som kom till exempel Yemen. Det här tror jag 2008 eller någon så. Som ville sprida kristendomen där. Och de blev dödade. Och jag kände en tysk kvinna som var i Yemen som kände dem. De här kristna, de kom till Yemen bara för att sprida kristendom på ett väldigt vänligt och kärleksfullt sätt.
Det är något helt annat från den typen av missionerande som många av de här islamisterna har. Mer övertagande då? Eller? Våldsamma övertagande. Om du inte köper narrativet, eller om du, till exempel den här kristna familjen som tyvärr blev slaktade i Yemen. Skulle jag sitta med dem och börja kritisera kristendomen eller liksom göra narr av Gud eller Jesus, de skulle aldrig ta till sig våld för att tysta mig. De ska säga liksom, för de tror verkligen på love thy neighbor as thyself. Det här finns inte. Eller det finns i den muslimska världen, men det är inte den dominerande narrativet. Det är ju så att majoriteten av imamerna och de som lär ut islam är övertygade om att islam och Muhammad är, det finns liksom röda gränser där. Så du skulle prata med den, som den här muslimen som jag pratade om, som var på Spaces. Han pratade om hur liksom islam är en fredlig religion och vi tror på fred. Och Koranen säger, och det här är en vers som de tar upp hela tiden. Den som dödar en oskyldig människa, det är som att man har dödat hela mänskligheten. Det är en vers i ett kapitel i Koranen. Jo, den som dödar en oskyldig människa. Enligt Koranen och islam så finns det hur många människor som är skyldiga, alltså som gör något dåligt, och de får man döda. Så om man lämnar islam, då får du döda den personen. Om man kritiserar islam eller profet Muhammad, då får du döda den personen. Om man är homosexuell, då får du döda den personen. Om man är en kvinna som var otrogen, då får du döda den här människan. Så det finns hur många motsägelser som helst som finns i såna här fina tolkningar. Jag tänker på, vi ska komma in på del två, mer på kulturen och islam. Mm. Allt blandas ju ihop här. Liksom. Mm. Jag tänker väl mycket liksom dela upp i fack så här, men allt hänger ju ihop. Så jag tänker vi ska komma in mer på det, men jag skulle vilja avsluta här när vi går in i del två, är att hålla fast lite grann med de här demonstrationerna nu som har skett. De firade ju 7 oktober. Sen har det varit väldigt många demonstrationer för Palestina, inte minst i Stockholm, med tusentals människor varje vecka. Vad får du för tankar när du ser det här? Jag förstår att det är en väldigt blandad folkskara med olika motiv förstås. Men vad blir dina spontana tankar när du ser det? Jag skulle säga att med hyckleri. Jag gjorde en av mina mest virala videos som, alltså på mina egna kanaler så hade jag fått kanske till 5-6 miljoner. Men den här videon delades på olika sociala medier i Israel, alltså jättestora israeliska kanaler. Och den har fått tiotals miljoners visningar på olika kanaler. Och i den videon så ställer jag frågor till de här människor som protesterar. Och det jag säger liksom, var var ni när jemeniterna slaktades? Var var ni när Iraker och Syrier slaktades? Var var ni när ISIS kom fram och började slakta folk? Man hörde inte er, man såg inte er protestera. Gatorna var tomma. Den enda förklaringen som jag finner för ert hyckleri är att ni hatar judar. Alltså hade det varit judarna som dödade jemeniterna, då hade ni fyllt gatorna. Men det var Saudi-Araber och det var Houthierna och det var Iran och det var de arabiska länderna, så var ni helt tysta och sa ingenting. Men det här är bevis på att ni hatar judar. Det är samma hat som jag lärde mig som barn. Och ni gör det här eftersom precis som jag så har ni det här föraktet som ni lärde er om judarna. Så nu är det liksom ni vill ventilera det här föraktet mot judarna. Det är alltså det som jag sa i videon. Så när jag ser de här människorna, då ser jag bara judahat, antisemitism, förakt. Sen finns det ju de här människorna som faktiskt bryr sig om palestinierna som dödas. Framförallt liksom de civilbefolkningen som är oskyldiga. Och det här är någonting som min mamma pratar om hela tiden. Hon säger till mig att Loai, det finns, även om det är en minoritet,
så finns det människor i Gaza som hatar Hamas och oskyldiga. Och de dödas i det här kriget. Och det, så jag tror att det finns folk som bryr sig om civilbefolkningen som drabbas av kriget. Men för det mesta så är det faktiskt judehat och antisemitism som präglas av de här demonstrationerna. Jag tror också att det finns en dominansbeteende där man vill visa. Alltså, de här protesterna, de är ju nytt. Vi såg liksom hur människor liksom körde på korankravallarna och hur de liksom vände Sverige upp och ner. Det finns det här, för de känner sig underlägsna och då måste de visa att de har någon slags våldsmonopol i väst. Och då är det liksom att visa att de är starka, skrika på gatorna. Och det ser vi liksom på olika sätt i väst. Liksom. Det finns hur många bilder som helst som visar människor som kommer från muslimska länder, arabvärlden, som slår kvinnor, slår män, slår barn, förnedringsrån. Det är det här liksom att jag måste visa att jag har dominans över de här människorna. Så jag ställer en fråga till dem hela tiden. Varför var ni helt tysta när 75% av jemeniterna svälter? Eller är under fattigdom? En sak som jag undrar över, det är, vi ska alldeles strax sluta här del 1 och gå till del 2. Men det är när man ropar intifada från Stockholm till Palestina eller från London till Palestine. Vad menar de med det? Ska de ha intifada i Europa, i min fundering? Vad tror du att de menar med det? Ska de börja kasta sten här? Eller betyder det bara att man stöttar från Stockholm till London, det som händer nere bland palestinierna? Eller vad? Hur ska vi tolka det? Jag tror att man stöttar. Så till exempel när de ropar Khaybar och Jaysh Mohammed Sofa Yaoud. Vad är Khaybar för någonting? Det är typ ett slagsfält där profet Muhammed dödade judar. Och lämnade inte en enda oskyldig människa. Utan alla judarna slaktades i Khaybar. Många säger att det här är inte... Dels är det två saker. De säger att det här hände inte, började inte 7 oktober utan det hände, började 1948. Sanningen är att det började 614 AD, liksom, när islam kom. Och då fanns det liksom judendomen, polytheism, kristendomen och olika icke-muslimer i det området. Då började profet Muhammed med sin conquests. Och då var hans huvudsakliga fiende, vad heter de? Judarna och Quraysh. Och där var det liksom att han måste liksom slå med dem och kriga mot dem. Det är där det hände. Det är där det började. Det är där i Koranen och i hadithorna där judarna beskrivs på de äckligaste sätten. Det är där det började. Det finns hur många imamer som helst som säger vårt förakt mot judar handlar inte alls om Israel. Det handlar om vår religion. Och det här lärs ut till barnen. Så det är en religiös konflikt och det är också en politisk konflikt och det är en konflikt som handlar om mark. Men det är också en väldigt religiös konflikt och det går tillbaka till när profet Muhammed och islam kom. Så det är ju intifada är en del av det här liksom att judarna ska besegras. När de säger intifada, då tänker vi svenskar, det är en politisk kamp. Mm. Men du menar att det är en politisk kamp och en religiös kamp i samma sammansatt? Absolut. För de ropar inte bara intifada. De ropar intifada, de ropar Khaybar, de ropar... Alltså det är en och samma. Alltså det är blandat. Jag ser de här demonstrationerna, jag har sett dem några gånger. Mm. Då går ju liksom 18-åriga svenska killar där jag ser pensionärer som ser ut att vara från Östermalm som går med sin hund i de här tågen. Mm. De verkar inte förstå riktigt vad det handlar om. Nej, det är typ som Queers for Palestine. Alltså Queers for Palestine är ju en organisation av alla HBTQ plus människor som stöttar Palestina.
Och skulle de här människorna befinna sig i Palestina så skulle de dödas. Men det är ignorans, naivitet, brist på kunskap, en sån stor, ett stort behov av att visa att man står på rätt sida av historien, det vill säga Hitlers sida. Tack så jättemycket, Loai. Tack så mycket. Vi ska ha in det här på Revision Sverige och vi ska in på Öppna kanalen också. Och radiokanal har vi också, en lokal radio här i Falköping. Så att vi bryter nu och så kommer vi tillbaka nästa vecka. För den som kollar på sociala medier, den som kollar på tv, så kommer vi tillbaka nästa vecka. Och då fortsätter vi temat att förstå arabisk kultur och islam. Gräver djupare i det. Tack så mycket. Ja, tack. Och välkommen tillbaka nästa vecka till del 2 av hur vi ska förstå arabisk kultur och islam. Välkommen tillbaka.